nu, Flopp? Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. Da-da-da-da. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Att växa. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing växer lite idag. Det här är roligt. Ja. Oj. Du är inte tillräckligt lång för att nå upp dit än. Du kan få pipis. Kom, Bing. Typiskt. Planet fastnade. Jag kan ta ner den åt dig. Jag kan själv. Men du är för kort, Bing. Du kan göra det själv när du blivit lika lång som jag. Jag är ju lång. Titta! Här. Mina växtsträck. Först var jag så här lång. Sen var jag så här lång. Sen var jag så här lång. Och så här lång är jag nu. Du, Flopp. Jag är längre nu. Åh. Kan vi göra ett nytt växtsträck? Ja, visst. Du får hämta en bok och en krita. En bok? Den gör det lättare att rita rakt. Vill du titta? Ja, gärna. Först måste Bing stå med fötterna platt mot golvet. Kan du göra det? Japp. Sen måste Bing hålla huvudet rakt. Upp med huvudet. Japp. Och öronen. Nu måste Bing se till så att han har rumpan in till väggen. Har du det, Bing? Ja. Då så. Nu, jag lägger boken på hans huvud och ritar ett växa-streck. Oj, kan jag få låna en krita, tack? Tack så mycket. Okej, är du beredd, Bing? Ja. Charlie. Då still som en staty. Sådär, färdigt. Är jag lång nu, Flopp? Titta på ditt växa-streck. Jag har vuxit! Jag är lång! Ja, du har blivit längre. Jag är fortfarande längre. Mät mig nu. Ja, visst. Vi ser efter hur lång du är, Kajsa. Okej. Fötterna platt mot golvet. Ja, och öronen ner. Just det. Upp med huvudet. Ja, och in med rumpan. Jag vet hur jag ska göra. Ja, fram med kritan. Jag vet hur jag ska göra. Precis. Stilla som en staty. Okej, Kajsa. Där är ditt växa-streck. Aha! Titta! Jag är längre än du. Oh. Jag är längst av oss alla. Jag är längre än Charlie. Längre än mig också. Längre än dig och dig. Jag hämtar den. Nu när jag är så lång, når jag väl upp? Nej. Du är fortfarande för kort. Det är jag inte alls. Här. Jag har vuxit. Titta! Jag ska mäta igen. Oj. För säkerhets skull. Fötterna. Japp. Ner med huvudet. Rumpan. Japp. Stilla som en staty. Nu är det klart. Det är så lång du är. Men jag är ju så lång. Nej, inte nu längre. Jag ritar själv. Bing, vet du vad? Du har vuxit neråt. Nej! Om du växer neråt kommer du inte kunna nå planet. Men... eller ljusknappen. Nej! Eller någonting alls. Och fortsätter du växa neråt är du snart lika liten som Charlie. Oj. Men jag är ingen bebis. Jag är lång. Vad är det nu då? Jag har vuxit neråt. Har du vuxit neråt? Ja, jag gjorde ett nytt streck precis där.
Han börjar bli kort. Snart är jag lika kort som Charlie. Som Charlie? Kanske ännu kortare. Ja, så. Ska vi ta och kolla sträcket igen? Krita, tack. Fötterna platt mot golvet. Japp. Upp med huvudet och ner med öronen. Oj, jag glömde det där med öronen. Japp. In med rumpan. Det gjorde jag. Japp. Och stilla som en staty. Så. Jag växte tillbaka. Jag är lång. Du blev aldrig kortare än någon annan heller, Bing. Man kan bara växa upp, inte ner. Åh, Charlie. Jag kan inte nå dig. Varsågod, Charlie. Det var väl bra det, Bing. När Charlie är lika lång som jag, kan han hämta den alldeles själv. Precis. Kom nu, Bing. Okej. Hej! Flopp ritade mitt växtsträck på väggen för att se om jag blivit längre. Och det hade jag. Sen gjorde Kajsa ett växtsträck till. Och hon sa att jag hade vuxit neråt. Och jag blev rädd att jag skulle bli mindre och mindre. Tills jag var lika liten som lilla Charlie. Men det var ingen fara. För Flopp kollade växtsträcket. Och Kajsa hade glömt bort mina öron. Det fick sträcket att hamna lägre. Det var ju fånigt. Man kan inte växa ner. Man kan bara växa upp. Att växa, det är någonting för Bing. Och jag är lång! Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Achoo. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing har spännande planer idag. Skump. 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 Är det dags att gå hem till solen nu, Flopp? Ja, kom så går vi. Jag och Sola skulle leka idag. Och mamma sa att hon skulle baka en morotsbulle till mig. Inte konstigt att du är så glad. Nej. Tjusan, din näsa låter visst lite snuvig. Kom nu, Flopp. Vi går. Jag älskar mammas bullar. Och de med morötter i är särskilt mumsiga. Achu! Tjusan! Hur mår du egentligen? Bra. Nu går vi hem till Sola. Okej. Det här ska bli jättekul. Det är vintrigt och kallt där ute. Du behöver ha en jacka. Okej. Sen går vi väl till Sola och leker. Och äter min morotsbulle. Ja, visst. Tjusan! Vill du ha en näsduk? Nej. Jag tror du behöver en näsduk, Bing. Mm. Sådär. Färdigt. Här. Kom nu. Tjusan. Tjusan. Oj, tjusan. Här. Åh, Bing. Du är väldigt varm. Jag tror inte du mår så bra. Det gör jag visst. Men du är alldeles snorig. Jag är inte alls snorig. Jag tycker vi går hem till solen nu. Först måste vi fånga alla snuvbasillerna. Hatsch! Tjusan! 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 Nu kan vi väl gå hem till Sola? Du kanske ger dina basiller till Sola. Då får hon din förkylning. Vi går dit en annan dag. Nej! Jag vill så gärna träffa Sola. Och äta Ammas morotsbullar ju. Ja, jag är ledsen, Bing. Men vi måste ta hand om dig här hemma idag. Åh. Tjusen. Kom nu.
En filt blir fina fisken, förstår du. Tack, Flopp. Varsågod. Hej, Skutte. Jag ska bara ringa till Amma och Sola och säga att vi inte kan komma. Åh. Jag ville verkligen ha den där morotsbullen. Hallå? Hej, Amma. Det är Flopp. Hejsan. Vi kan tyvärr inte komma idag. Bing har blivit förkyld. Nej, det har jag inte. Ja, tjosa. Stackars Bing. Ja, vi ses en annan gång. Det gör vi. Hej, Sveis. Hej då. Amma och Sola säger att de vill träffa dig snart. Men jag vill ju så gärna gå hem till Sola idag. Tjusan! Så där ja. De basillerna fick vi. Du kanske kan fånga några själv. Tjusan! Ja, där fick du en. Du kan väl ta och läsa din skuttesvorsbok. Så går jag och gör varmt citronvatten med honung. Sen kommer du känna dig piggare. Tjusan! Här, honung och citron. Hur smakar det? Vad är det där? Jag hör hela tiden något som låter. Oj! Det är jag! Sola! Det är Sola, Flopp! Ja! Hejsan, Bing! Nej, men hej, Sola! Hej, Sola! Och Amma! Hallå! Är det en basilkille där inne? Ja, jag är jättebasillig! Vi har med oss någonting som hjälper dig jaga bort basillerna. Det är till dig, Bing! Tjusan! Oj! Vad är det? Något som ska pigga upp dig, Bing. Åh! Det är min morotsbulle! Tack snälla Amma! Och tack snälla Sola! Kan ni komma in och leka? Nej, tror inte det. Vi vill inte ha dina snorkörvar. Snorkörvar. Tjusan! Kom och lek med oss en annan dag. Snorkörvar, stick med er så Bing snart får leka mer. Tjusan! Då så Sola, nu går vi hem innan basilerna tar oss. Åh, hej då Bing! Hej då Bing! Hej då! Vi ses när jag har blivit lite bättre. Hej då Sola! Hej då Amma! Hej då! Morotsbulle. Sola gav mig min bulle. Men jag gav inte henne mina basiller. Det var väl bra det, Bing. Hej! Jag vill gå hem till Sola och leka. Men min näsa höll på. Och det var alldeles grönt och slämmigt. Flopp sa att jag fick stanna hemma. För att inte ge mina basiller till Sola. Och jag blev ledsen. Så Flopp gav mig fina fiskenfilten. Sen kom Sola och Amma till mig med min morotsbulle. Och den var jättemumsig. Jag kan leka med Sola när jag är frisk. Att mysa, det är ingenting för Bing.